Och sen om vi blickar vidare till nästa dag här då, så kommer det återigen det här nederbördsområdet att förflytta sig vidare österut, men det kommer återigen att fyllas på med mer regn, även det välbehövligt då. Och kanske i delar av Svealand upp mot en 10-15 mm som mest. Och med det så önskar vi fortsatt en trevlig måndag här från väderredaktionen nu då. Första prognosen gick yes. Som en dans. Välkommen till rätt kanal med det bästa vädret. Ja, Lasse Rydqvist, där satt den. Ja, det gjorde den. Härligt. Det var jätteskönt. Ja. Det känns som en dröm, som sagt. Ja, vi ska fira dig här i studion samtidigt som vi passar på att fira någon annan.